Leif G.W. Persson har lämnat in uppgifter till polisen om mordet i Arbogafallet där den 41-årige kvinnan misstänks för mordet på sin man. Uppgifterna kan vara avgörande för det senaste steget i utredningen. Och enligt G.W. ska uppgifterna inte framkommit tidigare. Han menar att det inte går att dränka sig själv på det stället där mannen ska ha drunknat. Det var förra sommaren som den misstänkte 41-årige kvinnans make dog i en drunkningsolycka i Hjälmaren. Men i november öppnade polisen graven till den 42-årige mannen. Och det efter den nya obduktionen som kvinnan delgivits misstanke om brott. Men varför tips GV har lämnat till polisen är ingenting han vill gå in på grund av utredningsskäl. Och Per Zetterlunds spaningsledare för förundersökningen till sommarstugemordet vill varken bekräfta eller dementera GVs påståenden om uppgifter som lämnats in.